Hej Jomer! Hej hej! Du läser ju allmän kurs här på Jo folkhögskola. Hur kom det sig att du valde att läsa här? Ja, jag valde här att läsa för att kunna få behörighet som hjälper mig att fortsätta mina studier och söka vidare till högskolan. Mm. Och jag tyckte också det som är bra här när vi jämför till exempel med komvux-tiderna, så det är bra tid. Så vi börjar här alltid 9 till typ 2:30, så det är bra. Bra skoltider. Ja, och det finns också mycket fördel med det också. Man kan läsa olika ämnen. Och det finns ingen heller skillnad mellan studenter trots olika nivåer. Och vad är demokrati för dig? Ja, demokrati för mig är alltså att man ska kunna bestämma över sitt liv och att jag ska leva som jag vill. Alltså själv, jag kan säga det är rösträtt och yttrandefrihet och frihet. Så jag kom från ett land som har till exempel som saknas demokrati. Så det är det man kan inte bestämma till exempel utbildning eller vilken utbildning man ska gå eller hur att man ska leva sitt liv typ. Så jag tycker demokrati är alla är lika mycket värda. Fint. Och vad är det bästa med folkhögskola? Det finns mycket faktiskt. Jag tycker som är bra här att man jobbar sin egen takt och alla respekterar varandra och bryr om oss varandra. Jag tyckte själv relationen mellan lärare och eleverna som är det lite närmare varandra. Och hur tycker du att folkhögskola och demokrati hänger ihop? Ja, jag tycker det hänger ihop väldigt mycket. För att själva så här finns jämlikhet till exempel. Det är folkhögskolan rätt till alla. Och sen, men till exempel i klassen när vi har studiebesök eller någonting så lärare kommer inte säga att Omer du ska gå till den här besöket. Alltså, om vi får 3 olika besök till exempel, alltså, då istället vi rösträtt. Så sen de tar majoritetsbeslut. Det är bra att man får säga vad man tycker. Och vad skulle du vilja säga till någon som tänker att de kanske vill börja på folkhögskola? Jag skulle ha sagt faktiskt varmt välkomna. Ja. Och jag tycker skolan har väldigt bra atmosfär. Och här vi har väldigt bra och duktiga lärare som har kompetenser och tålamod och är behjälpliga alltid. Och här man träffar också från olika länder, olika människor och olika bakgrund. Så det tycker det är en bra skola. Ja, vad roligt. Ja. Du, tack snälla Omer för att jag fick prata med dig. Tack så mycket. Jättetrevligt. Ja, tack. Får jag en high five? Ja. Tack. High five!